Min pappa, han kommer från Österrike, så jag kommer ha en österrikisk matchtröja på mig under de matcherna. De möter Ungern, så det är intern kamp. Gamla stormakterna möter varandra. Och jag vet att du tror väldigt mycket på Alabas Ungern. Nej, förlåt, Österrike. Ja, jag tror stenhårt på Österrike här. 1,72 tycker jag är bara att springa och köpa. Det är ett riktigt bra Österrike vi ser. Man vann ju gruppen för Ryssland och Sverige och man var ju klart bättre än båda dessa lag. Ett väldigt bra lag med Alaba, med Arnautovic och även då Janko på topp. Janko som gjorde 7 mål och gjorde flest mål i gruppspelet för att komma till EM. Så att det är ett väldigt bra lag i Österrike. Det är väldigt harmoniskt i truppen. Möter nu ut Ungern. Jag tror att Ungern kan vara det sämsta laget i EM. Man kvalade sig till det här EM:et och det var ju samma grupp som Rumänien och Nordirland, men blev alltså trea i den gruppen. Hade lite flyt där som slog ut Norge i två ganska jämna matcher och jag tycker det är på gränsen till klassblandning här till Österrikes fördel och 1,72 på vinst, det nyper jag direkt.